Örebro Hockey Play presenteras av O'Learys. Henrik Lundberg, du spelar igen i Bern Arena inför hemmapubliken. Dina tankar så är efter fighten? Bra fight, väldigt starkt att komma tillbaka efter två mål underläge. Bra powerplay, synd att det inte räckte riktigt hela vägen. Hur skönt var det för dig att vara hemma igen i Bern Arena? Alltid kul att få spela här, de gångerna jag gör det. Men samtidigt så är det alla matcher likadana, så att man vet inte om det är 12 skott eller 30 skott. Så att, här är det kul att spela bara. Du, vad sa ni till varandra inför fighten? Vi ska vara ödmjuka inför uppgiften. Att de kanske kommer vara lite tillbakadragna och lite pressade av situationen. Liksom. Ja, annars är det mest att fokusera på vårt eget spel. Du är inne på det själv och säger att vi kommer i kapp och kommer in i matchen. Vad var det som gjorde det? Att vi är en stark grupp, tror jag. Och att alla vet att det är både med- och motgångar i den här sporten. Och inte tar det för stort eller allvarligt när vi vinner. Samma sak när vi förlorar. Boxplay 100% ikväll? Ja, alltid bra. Vad är det som gör att vi är så duktiga där? Kommunikation skulle jag säga. Alla vet vad vi ska göra. Oavsett vilket lag vi möter, tror jag att dels lite bra scouting, men sen har vi väldigt klara uppgifter ifrån Thornberg. Vad sa Kenta till dig inför fighten? Att jag står. Inget annat? Nej, nu kör vi. Men du, din egna insats då? Du prisas ju som bästa spelare i hemmalaget. Alltid roligt att kunna bidra liksom. Två poäng till hade varit lite skönare. Hur bittert är det? Ja, det är okej, tycker jag. Som sagt, inte för djupa dalar och inte för höga toppar.